Ja, det blir tyvärr förlust mot Djurgården. Först och främst, dina tankar om matchen? Tråkigt. Klart tråkigt att förlora, men tycker vi kämpar på ända till slutet. Sen är det, känns väl ändå skönt att få göra debut i Allsvenskan, men det känns som att det spelar mindre roll när man förlorar. Men du gör en kanoninsats. Ja, om du tycker det så tack, men jag försöker väl spela enkelt till en början och liksom försöka komma in i tempot och matchen så att inte göra för stora misstag, så tycker jag att det är väl helt okej. Okay. Hur var det att spela allsvensk fotboll? Kul. Det är väl det här man har tränat för, att spela fotboll. För att komma till liksom högsta nivån. Och då är det väl högsta i Sverige. Det blir en... Så det är väl alltid kul att liksom ta ett steg upp. Sen är det bara att fortsätta kämpa oss. Försöka få spela mer. Men vad är det som fattas idag för att ta poäng mot ett starkt Djurgården? Alltså, det känns som att vi skulle kunna vara... Hålla i bollen lite bättre så att vi inte behöver springa i onödan och fram och tillbaka så vi kan vara med boll och sen vara smarta när vi går framåt. Och sen kan man alltid vara säkert lite kyligare vid målet. Men det är svårt. Att hålla bollen inom laget mer och kanske inte kontra så mycket, för rätt mycket kontringar idag ni försöker, eller långbollar i alla fall. Ja, så tycker man kan lägga med variation. Alltså att man liksom... För annars blir det jobbigt för hela laget när man lägger upp och sen om man inte lägger dem med kvalitet så får hela laget liksom kämpa och det känns som att man skulle kunna förbättra sådana saker. Så jag försökte spela lite enklare och gjorde väl lite halvt bra framåt. Men jag tycker vi är helt okej ändå. Det är liksom bara gå för 2-2 målet så blir det inte 2-2 och sen tyvärr så slutar matchen 2-1 till Djurgården. Men ni kan ta med ett bra slut och ett fantastiskt mål av Buya Traoré. Ja, det känns som att det är mycket bra prestation av Buya, men så länge vi inte får med oss en poäng så känns det som att kul för honom, men det spelar inte så mycket roll för liksom för AFC liksom i helhet. Men så är det gräsligt snitt mål.